Välkomna till det sista som ni ser av mig. Vi har precis berättat för oss att precis nere i vattenbrynet där så dödade de en 10 meter anaconda häromdagen. Och dit vi ska så är det ännu mer anacondas och tigrar och vad det nu än är för någonting. Allt som man dör av. Ja du Paco, vi ska ju köra lite gringos imorgon. Varför tar vi inte och lägger i båtarna där det är som absolut jobbigast? Ja, typ vid sågverket, vet, där det är 10 meter rakt ner i lera. Du menar där det är sån planka som är gammal som de där idioterna kan ramla ner i leran och bli uppäten av en orm? Exakt. Nu ska vi åka och fiska, Santiago. Ja. Guide. Christian. Christer! Precis, just det. Äntligen! Kolla spektaklet! Väg upp på floden så möter vi guldvaskarbåtarna. Där bor det familjer i veckovis till tonerna av dieselaggregaten som pumpar upp leran ifrån botten och sen vaskar guld. Någonstans 10-15 gram guld kommer upp varje dag. Ja, det är det som ligger i det. Okej. Okay. Oh. Wow. Woho! Det är nära. Ja, vi sitter fast. Vi ska tydligen skjuta krokodiler in i någon liten... ja, någonstans här. Och nu sitter vi fast. Nu sitter vi fast igen. Det är nu krokodilerna kommer. Ja, han pappa tjej som kör. Ja. Peke, no hay problema. Nu jagar vi krokodil och fåglar här. Han siktar lite här för att träna in bössan. Så ska vi jaga krokodilen. Vi såg precis en krokodil och en kaiman här. Innan här är lite rovfågel. Vi måste sitta stilla när... Miss! Här står Levi och fiskar. Han är inte bången än. Nu får han nog fan fisk också. Har du napp? Ja, jag filmar så kör på. Han har snott min fisk två gånger. Filma här, han skjuter en kaiman. Va? Ge mig macheten, jag hugger den. Jajamän. Gick den bra? Koronell. Jävlar. Jo på en. Tu jefe, carajo, sirve para sudar, güey, buenísimo. ¿Cómo va a ser hediondo? ¿Cómo va a ser hediondo? ¿Cómo me lo voy a llevar? ¿Ah? ¿Cómo se llama esto para tirar? Ahí. Filmarlo ahí. Sardines, ya. ¡Oye, los platillos! Nu är vi mitt i Amazonasfloden. Vi ska dra båtar genom djungeln till inte någon sjö. Det är som vi styrkan. Vill ni ha mer tjänst så klickar ni på subscribe där nere så slipper jag ha en 17 mil lång YouTube-adress. Jag behöver 100 stycken prenumeranter. That's it. Hej!